Ja, då tar vi oss an metodkritiken angående att använda statistik, kriminalstatistik, för att kartlägga och förstå sig på förändring över tid vad gäller brottslighet. Och ni kommer känna igen vissa delar som jag har pratat om innan, men det här har jag inte pratat så mycket om innan. Och det kan nämligen vara så att de så kallade rättsliga förhållandena förändras över tid. Det vill säga att om vi ska dra en slutsats för hur såg det ut egentligen med, jag ska ta ett exempel snart med sexualbrott, så vi tar våldtäktsbrottet för 20 år sedan tills idag. Och så vill vi se, begås det fler våldtäktsfall idag än för 20 år sedan? Då finns det ett problem med att studera kriminalstatistiken utifrån det här. Och som har att göra med de så kallade rättsliga förhållandena. Det vill säga en förändrad lagstiftning. För på lagstiftningen förändras ju hela tiden. Vissa brott förändras, utvecklas ganska ofta vad gäller hur de är liksom uppbyggda, hur rekvisiten för brotten ser ut i strafflagstiftningen. Och ett sådant exempel är faktiskt de olika sexualbrotten som har förändrats väldigt mycket under den senaste 20-årsperioden. Till exempel, vi kan titta här på hur våldtäktsbrottet såg ut 1998. Vad var rekvisiten för våldtäkt 1998? Den som genom våld eller genom hot som innebär eller för den hotade framstår som trängande fara tvingar någon annan till samlag eller till annat sexuellt umgänge om gärningen med hänsyn till kränkningens art och omständigheterna i övrigt är jämförlig med påtvingat samlag så döms man för våldtäkt i fängelse lägst 2 år, högst 6 år. Med våld jämställs att försätta någon i vanmakt eller annat sådant tillstånd. Där har vi att man till exempel drogar ner någon för att sedan våldta dem. Ja, det är fruktansvärda brott det här. Men vad kan vi gör så här, vi tar nästa. Så pratar vi igenom dem lite snart. Så här ser våldtäktsbrottet ut 2019 sedan den stora förändringen som gjordes 2018 som i folkmun kallas för samtyckeslagen. Jag läser igen. Den som är en person som inte deltar frivilligt genomför ett samlag eller en annan sexuell handling som med hänsyn till kränkningens allvar är jämförlig med samlag döms för våldtäkt i fängelse i lägst 2, högst 6 år. Vi kan stanna där egentligen, ni kan läsa resten själva om ni vill. Men brottet har vad gäller dess rekvisit utvecklats väldigt mycket de senaste 20 åren. Och vi kan se det här. Här så krävdes det att den som genom våld eller hot på något sätt sen förgriper sig sexuellt på en annan person. Det var det som var de huvudsakliga rekvisiten för att begå våldtäktsbrottet. Att antingen att man liksom fysiskt misshandlade den andra personen eller att man hotade sig till sex. Idag så är det ju helt annorlunda. Eller ja, egentligen ganska mycket samma sak sen. Men man har ju lagt till det här med frivillighetsrekvisitet. Den som är en person som inte deltar frivilligt, det måste inte längre ha någonting att göra med våld eller hot. Eller att man försätter någon i vanmakt. Utan det räcker med att den man har sex med faktiskt inte deltar frivilligt. Av någon annan anledning kanske. Men helt enkelt så att man behöver inte använda våld eller hot längre. Och det här har skett i etapper, den här förändringen från hur det såg ut 98 fram till hur det ser ut idag. Och det kan man, jag har en gammal lektionsinspelning om hur man spårar förändringar i lagtext över tid, men det kan man göra genom att man helt enkelt går in och läser i propositionerna från den senaste ändringen så kan man läsa hur den såg ut innan och så får man hitta den propositionen till så som det såg ut innan och så går man tillbaka och läser det. Det är en helt annan kurs, det brukar jag prata om i mina juridikkurser. Och det vore konstigt om statistiken inte förändras när brottet har förändrats, det vill säga det rättsliga förhållandet har förändrats så mycket. Det är idag mycket fler situationer som är att anse som ett våldtäktsbrott jämfört med hur det var 98. Så om det är så
Att det anmäls och lagförs till exempel fler personer idag jämfört med för 20 år sedan, så skulle en delförklaring i alla fall kunna vara att själva brottet har utvecklats. Vad som var ett brott, eller vad som är ett brott idag, var inget brott då. Vi har utvidgat tillämpningsområdet för den här 6 kapitlet, 1 paragrafen i brottsbalken. Det kan ju också vara så att den faktiska brottsligheten har ökat. Men vi kan inte vara 100% säkra på att det är så eftersom ja, lagen har förändrats. Det är ju så, om du jämför 2019 med 2017 så har lagstiftningen förändrats mycket på den korta tiden. Så att, ja, försiktighet måste man ha. Man måste på något sätt redovisa sin metodkritik när man använder den här typen av metoder för att mäta en förändring över tid. Rättsliga förhållanden är en sådan metodkritik man måste ta till sig utav och redovisa. En annan sak som har att göra med det här med förändring över tid är att rättspraxis kan förändras. Vad som tidigare var grov misshandel kan idag vara försök till mord till exempel. Och det är faktiskt ett riktigt exempel. Förr kunde man stannade domen vid grov misshandel. Men idag så har man börjat mer och mer från domstolarnas håll tillämpa då att nej, men det här verkar ju som att den här personen ville döda den andra personen och då uppgraderar vi det till ett mordförsök istället. Och i statistiken så ser det helt olika ut då. Då skulle det kunna vara så att antalet fall av grov misshandel minskar medan antalet försök till mord ökar. Eftersom man har alltså, enligt praxis så har man det vill säga hur domstolen brukar döma, så har man då gjort en annan tolkning idag. Och det kan ju påverka statistiken över tid, såklart. Återigen, här är svårt att veta exakt vad som är vad. Och vi kommer inte behöva veta exakt vad som är vad. Vi kommer aldrig komma så nära sanningen. Men bara det att vi är medvetna om metodkritiken och gör våra eventuella läsare av en uppsats till exempel medvetna om metodkritiken så kommer vi ganska långt. En förändrad anmälningsbenägenhet har vi pratat om innan. Våld i skolor anmäls ofta i takt med att strängare krav ställs på skolan. Att vi ska anmäla brottslighet som sker inom skolans väggar till exempel. Sexualbrott mot barn anmäls oftare, kanske på grund av ökad uppmärksamhet i samhället. En förändrad attityd till sexualbrott. En förändrad attityd till brott mot barn överhuvudtaget. Hashtag MeToo vore ju konstigt om det inte får en effekt på anmälningsbenägenheten vad gäller sexualbrott. Det har jag pratat om innan också. Att när en fråga blir väldigt uppmärksammad så brukar vi få en boom vad gäller anmälningar, vilket ju är väldigt positivt för att det då förhoppningsvis leder till ett mindre mörkertal. Många av de brott som tidigare begicks men som aldrig anmäldes kanske anmäls för att den allmänna acceptansen i samhället mot det här brottet har sjunkit. Man får mer uppbackning från samhället som brottsoffer, från vänner och så vidare kanske. Men det är klart att det kan påverka statistiken utan att egentligen brottsligheten har ökat eller minskat. Det kan vara så att brottsligheten har ökat eller minskat. Det kan ju också vara att anmälningsbenägenheten har förändrats. Och sen har vi då särskilt om spanings- och ingripandebrott och det har jag pratat om innan att om myndigheterna gör olika prioriteringar år från år så kommer vi ju få olika träffar på det här i kriminalstatistiken. Det anmäls fler fortkörningar om det är fler poliser som är ute och skjuter med laser, fartpistoler, vad det heter. Och då kommer det också leda till att fler lagförs för det, såklart. Om Tullverket får ett besparingskrav från regeringen, från budgeten som säger att de måste halvera sin tullpersonal så borde ju det leda till att det anmäls färre olika typer av till exempel narkotikasmuggling. Trots att narkotikasmugglingen kanske är densamma eller till och med högre för att risken att bli påkommen är lägre. Så särskild försiktighet vid de här så kallade spanings- och ingripandebrotten som alltså bygger på att myndigheterna på något sätt gör en insats innan ett brott kan anmälas. Ja, vi stannar där så länge.